I valborgshelgen ökade resandet från storstäder till övriga delar av landet. Det här visar anonym nätverksdata som Telia analyserat. Det ser ut som det mest handlar om att folk har åkt till sina landställen. Från Stockholm ökade övernattningsresorna till Norrtäljetrakten med 50% jämfört med samma tid förra året. Från Göteborg åkte man till Bohuskusten och i Malmö var det Österlen som gällde.